Sådär, ett flygplan startade 08.20 från New York lokal tid och flygresan till Los Angeles den tar 5 timmar och 30 minuter. När landar flygplanet i Los Angeles? Och så får vi veta tidsskillnaden här då. Och så ser jag tidsskillnaden jämfört med London är minus 6 på New York och den är minus 8 på Los Angeles. Så antingen här kan jag titta på vilken Tid. Klockan är i New York när flygplanet landar. Annars så och sen gör om tiden till Los Angeles tid. Alternativ nummer två det här är att jag tittar på om flygplanet startar 08.20. Vad är då klockan i Los Angeles? Och så räknar jag fram 5 timmar och 30 minuter därifrån. Och det är det jag tänker göra i det här fallet då. Så om flygplanet startade 08.20 i från New York lokal tid. Så vid starten är tiden. Den är då två timmar tidigare eh, i Los Angeles. Alltså om jag är i New York minus 6 och så sen i Los Angeles minus 8. Det betyder att jag ska dra bort skillnaden här. alltså jag ska dra bort Minus 2 så jag minskar tiden med 2 timmar. Så vid starten är tiden 08.20, 07.20, 06.20, 06.20 i Los Angeles. Sådär. Och sen så flygtiden den tar ju hela tiden lika lång tid Så den tar 5 timmar och 30 minuter Oavsett om jag mäter tiden i Los Angeles eller om jag mäter tiden i New York så tar den 5 timmar och 30 minuter. Så jag har då 06. 06 20. Och så sen ska jag plussa på 5 timmar och 30 minuter. Så har jag då 06 plus 05 det blir då 11. 20 plus 30 det blir 50. Så klockan är alltså 11.50 när jag landar i Los Angeles. Så svar. Klockan är 11.50 lokal tid Planet landar i Los Angeles. Sådär. Så sen ska jag sudda bort den där. Sådär.